corner. Och fan, ni är ju helt fantastiska med på måndag, precis som Jocke sa. Är det något ställe man kan göra ett horrorskrik på en måndag kväll i förbannade februari, så är det fan med här, va? Det är klart! Det finns helt enkelt en sak att säga, och jag ska citera vår goda vän Per Hulkoff, som hade sagt... Tack så fan för att ni är här nu, verkligen. Tack så fan! Det är en ganska speciell dag idag, och jag skulle härmed vilja presentera en speciell man som kommer ta över och prata lite med er nu. Hälften norrlänning, hälften värmlänning. Nära besläktad med Nordman. Med damer och herrar, på scen, Tommy Johansson! Det är en tredjedel av värmlänning, ska jag säga, men det är väl lugnt ändå. Det är bra! Hälften ungefär är okej med det. Ja, jag har alltså halva publiken att jobba med ikväll, det är lugnt, jag ska göra mitt bästa. I alla fall, hur många här har sett Sabaton förut? Ja, väldigt många. Hur många har sett Sabaton för första gången? Ja! Härligt! Välkomna ska ni vara! Och vi ska ju då, vi varierar lite, vi kör lite hårdrock, vi kör lite hårdrock, vi kör lite snabbt och lite långsamt. Vi kör även lite disco, det tänkte jag vi ska göra nu. Är ni med på det? Vi kör lite disco! Här kommer Soldier of Heaven!